Då för Åtvidaberg som tar ledningen. José Bonilla. Skulle igen, snett inåt bakåt. Och vilket läge för Grandelius. Bonilla på språng. Bonilla kan avsluta. Ekholm. José Bonilla nickat in ledningsmålet tidigt i matchen. Och här kan det dubblas. Men då skickas bollen undan på mål. Nils Berner mot Linus Dahlgren. Och Berner hur säker som helst. Sätter han dit kvittar mot laget Flemingsborg då i rött och svart. Skott utifrån. Tungt avslut! Och ribban i vägen. 3-3 läge. Skott utifrån. Och Ekholm. Nyman gör det här bra. Nyman kommer det till avslut. Men det gör det ju. Tvingar Linus Dahlgren till en fin Bonilla. Han får med sig den där. Med medspelare centralt. Bonilla håller i. Snett inåt bakåt. Och där kommer avslutet. Tätt utanför ifrån Daniel. Ja, bra passning uppåt. Här kan det bli någonting för Nyman då. Nyman rullar den där. Tätt, tätt. Här då, Bonilla rullar fram den där. Och inspelet är bra och det är mål för gästerna. Inhopparen Simon Sandholm är det som rullar in.